Jon Henrik Fjällgrens nya kärleksbesked, ärliga orden om privatlivet, jag har. Jon Henrik Fjällgren firar 10 år som artist och ska ut på en stor turné i höst. Det betyder att han har fullt upp med sitt arbete och inte hinner med så mycket annat just nu. För nöjeslivet berättar han hur det går med kärlekslivet. Det har redan gått 10 år sedan Jon Henrik Fjällgren, 37, ställde upp i TV4-programmet Talang Sverige 2014 och gick vidare med Daniel Joik. Han visade det svenska folket vad jojkande egentligen handlar om och hur vackert det kan vara, någonting många hade dålig kunskap om innan dess. Sedan vinsten i Talang har Jon Henrik bland annat varit med i Melodifestivalen hela 4 gånger, där han radat upp topplisringar i finalerna, och i Let's Dance. 2018 vann han den tv-sända danstävlingen framför ögonen på sin finalmotståndare Daniel Norberg. Han var även med i Stjärnorna på slottet 2022 och pratade om sin tuffa uppväxt som adopterad pojke från Colombia som fick ett nytt liv som renskötare i Härjedalen. Han blev även mobbad i flera år. Ska ut på Sverige-turné. Nu till hösten ska Jon Henrik Fjällgren ut på en stor Sverige-turné för att fira sina 10 år som artist. Han kommer resa runt i landet och uppträda i flera vackra kyrkor. Turnén inleds i Järvsö kyrka den 27 september och avslutas i Klockrike kyrka den 23 november. Totalt är det 15 stopp längs vägen. Tanken är att vi ska ut och spela igen på olika platser, kyrkor och lokaler. Jag har nya låtar på gång och har lite olika framtidsplaner, så det är väl egentligen en vanlig liten turné som vi ska göra. Vi har gjort liknande förut, säger Jon Henrik när Nöjeslivet får en pratstund med Stjärnan. Jag tänker inte så mycket på det, att det gått 10 år. Jag kan inte riktigt förstå att jag varit artist i så många år heller. Tiden går så himla fort och det händer så mycket hela tiden, fortsätter han. Han kommer att bjuda på både gamla hits och nya låtar. Ja, det är ny musik jag producerat och jobbat med, så det blir en del låtsläpp framöver är tanken då. Det har varit en väldigt kreativ period med mycket jobb med nya låtar, berättar Jon Henrik. Jon Henriks ord om kärlekslivet. Nu står den jojkande stjärnan för ett fullspäckat schema med mycket arbete och resor över hela landet. I sommar vankas också en hektisk period då Jon Henrik, som i grunden är renskötare, ska märka upp de nya kalvarna. Någonting som tar på krafterna. Det är lite nya projekt hela tiden som dyker upp. I juli är det ju kalvmärkningstiden med renarna, så då är det ju det som man fokuserar på. Det är någonting hela tiden, säger han. Hans flängande hit och dit har resulterat i att kärlekslivet blivit lidande. Han har varit singel sedan han bröt upp med dottern Ellas mamma Merit för några år sedan. Nej, jag har inte hunnit med något sånt. Jag har mest jobbat och försökt att ta hand om mig själv rent psykiskt. Så jag har inte haft någon möjlighet heller. Jag har inte känt något större behov av det, säger han om sitt kärleksliv.